God morgon internet! Idag är en sån här fantastisk morgon, en sån här morgon när en sak idag ska handla om internets finest. Jag tänkte prata om Simon Giertz igen. Jag vet inte om ni kommer ihåg, för ungefär ett halvår sedan i avsnitt, 100, avsnitt 197, så pratade jag om Simone Giertz som också kallar sig själv för Queen of Shitty Robots och driver en nation som hon kallar för Robot Nation. Och överhuvudtaget är en, en fantastisk idéspruta på alla sätt. Då för ett halvår sedan så gick hon ut och berättade att hon hade en hjärntumör, att hon skulle opereras. Och det var väldigt dramatiskt och mycket då kom att handla om, om Patreon som är ett, ett prenumerationssystem kan man säga, där du kan stötta de kreatörer som du uppskattar. Och Jag kunde då konstatera att Simon hade runt 5000 prenumeranter, och idag har hon 5795 patreons eh, som betalar mellan 3 och 5 dollar till henne. Det gör att hon har en månatlig inkomst på runt 200-250 000 kronor. Och det är ju fantastiskt redan där. Nu har alltså Simon repat sig fantastiskt bra ifrån sin hjärntumör. Och att följa hennes resa genom det här, det är också så här hjärtevärmande hur hon Ja men hur, hur naken hon har beskrivit, hur naket hon har beskrivit det här och, äh, ni, ni måste följa Simon Giertz. Anledningen till att jag pratar om henne nu, det är att hon har gått ut med ett projekt Och jag har ju pratat Kickstarter tidigare också, jag brukar resa en sån här liten varningsflagg. Jag älskar konceptet, alltså att du går in och stöttar kreatörer i det de vill bygga och skapa innan de har byggt och skapat det färdigt. Så att du köper alltså på spekulation kan man säga. Du köper och betalar med förhoppningen att det här kommer att bli av att det kommer att byggas. Och kanske framförallt med förhoppningen att det kommer att levereras i tid och enligt specifikationen. Vilket då inte alltid händer. Men nu har simon i alla fall kickat igång en Kickstarter och är det någon som är leveranssäker är det förmodligen hon. Det här är dock ingen rekommendation att gå in och stötta utan det beslutet måste ni fatta själv. I alla fall. Hennes Kickstarter då. Ähm, när jag gick och la mig igår så, hade, så stod den på ungefär 1,4 miljoner i, i stöd, i kronor. Och nu när jag vaknar på morgonen så står den på 2,2 miljoner. Hon närmar sig 1000 backers. Och det man då stöttar det är en the everyday calendar, kallar hon den. Det är alltså, hon beskriver det själv som ett guldstjärnesystem för vuxna. Eftersom ingen annan ger oss guldstjärnor längre när vi är vuxna så får vi göra det själv. Och det är helt enkelt en jättevacker skapelse, så här En tavla som du hänger på väggen kan vi säga. En träpanel med en kapisativ, kapisativ heter det va? Kapitativ. Ja, en, en pekskärm framför i alla fall med, med små runda snygga knappar på. Den ser väldigt analog ut. Den, den är digital men den ser helt analog ut. Och det är helt enkelt rader för varje månad med små knappar så att säga för, för varje dag. Så 365 knappar på den här. Och då är principen att för att sätta en, en vana så behöver du den här, den här drivkraften. Och Det finns ju massor med helt digitala lösningar för att göra det här. Men Simon byggde en sån här tavla till sig själv när hon skulle försöka sätta vanan och meditera varje dag. Och Det gjorde hon då, 365 dagar förra året, eller rättare sagt 364, för den dagen hon var inne och blev, de opererade bort den här golfbollen ur, ur hjärnan på henne, den dagen så skippade hon meditationen. Men alla de andra dagarna så använde hon den här tavlan för att nå sitt mål av att meditera varje dag. Och nu har hon då skapat en version av den här tavlan som hon, som hon säljer via Kickstarter, eller söker stöd för via Kickstarter. Den kostar ungefär 3000 <kör> Och jag kan inte säga om det är rimligt eller inte men den är så snygg. Men det som, det som är fantastiskt här utöver liksom allt stöd hon får med backers här och, och på Patreon och så, det är hur det här är en tydlig signal. Jag vet inte om ni har sett filmen, eh, ska vi se, nu måste jag komma ihåg vad filmen heter. Den heter Field of Dreams från 1989 där det världsberömda citatet är if you, if you build it they will come. Eller rättare sagt som det är i filmen eh, eh, vad är det han säger? If you build it, he will come. Men, men det här har ju blivit If you build it, they will come. Och, det, och, och Simon Giertz är verkligen det yttersta tecknet på det här att om du bygger det, om du skapar någonting, om du fullföljer dina drömmar så kommer du att få en belöning i andra änden. Folk kommer att uppskatta dig, de kommer att visa sin uppskattning. Och jag tycker att vi behöver alla dra lite lärdom av Simon Jertz. Så att, igen då en uppmaning här nu. Gå in och följ Simon. titta på det hon gör. Fundera på att köpa tavlan, fundera på att stötta henne på Patreon. Hon är en, en sann svensk hjälte skulle jag säga i, i, i hur hon inspirerar oss alla. Och Det var en sak idag. med mig Joakim Jardenberg. Och precis som vanligt så kommer det en ny sån här imorgon. Häng med då!